Men du bor ju inte här längre. Jag vet! Jag vet! Jan, bryter du in? Reservnyckel. Du vill ju inte. Du bor ju inte här längre. Jag vet. Jag vet. God afton, Stella. Jag anar att du skulle bryta dig in. Reservnyckel. Tror du inte du bodde här längre? Jag vet. Jag vet.